så mycket. Vad härligt att se så många här. Jag har fått en rubrik till mina få minuter här. och Den heter Nutid och framtid. Vad det? Det förpliktar, känner jag. Det jag först och främst vill göra det är ju att säga att jag jobbar på Västerbottens turism, och Pratar vi då nutid så vill jag gärna berätta vilka som är mina medarbetare. Och jag heter Annika Sandström, som ni hörde. och Sen har vi... Dan Jonasson sitter där nere jobbar med oss. och Vi har Ulf Figaro där nere i hörnet också. Nadja Genelius jobbar med oss. kommer att träffa henne i morgon. Just det, i morgon. Sen har vi Katrin Långström som är praktikant hos oss. Och var har vi Ulrika? Aha, okej. Okay. Då har vi Ulrika Andemalm också. Hon har tydligen rymt fältet. Vi jobbar på Västerbottens turism. Och, om man med ett ord ska sammanfatta vad vi gör för någonting och det som är då nutid för oss och förhoppningsvis också även framtid, så är det ordet tillsammans. Det ordet det myntade vi tillsammans med just våra destinationer som vi har ett väldigt nära samarbete tillsammans med. Och vi hade några möten för drygt ett år sedan ungefär där vi satt och slog våra kloka huvuden ihop och gnuggade geniknölarna. Och Då kom vi fram till att är det någonting vi vi vill i det här länet så är det, det här med det att jobba tillsammans. Tillsammans har vi också tagit fram de fokusområden som vi jobbar med. och Det handlar om hållbar tillväxt, Det handlar om tillgänglighet och det handlar om olika strategiska samarbeten. Det säger sig ganska naturligt efter de presentationer vi har hört hittills. så handlar det mycket om just den sortens engagemang. Och Det här med hållbar tillväxt det är faktiskt ett exempel på det. är att Vi som ni kanske har märkt, vi har inga föreläsare presenter. Vi tänker så här att det är bara dumt att köpa grejer som ni säkert ändå inte är så supersugna på att ha. Man får kanske konstiga saker. eller Blommor är ju trevligt, men då ska man ta hem dem. Man vet. Så att vi tänker så här att vi, vi väljer istället att ge en summa pengar till Röda Korset och deras arbete från oss alla tillsammans så kan vi ha det som vår gemensamma föreläsarpresent. När det gäller tillgänglighet så är det den enskilt viktigaste frågan när man frågar våra turistföretagare. Vad är den största utmaningen? Det är att komma till länet och ta sig runt i länet. Det är inte jättelätt med tillgänglighet. Och det är som vi har hört, inom besöksnäringen så är det väldigt många aktörer som är berörda på många olika nivåer. Och Att påverka är inte jättelätt, men tillsammans kan vi det. Och det är en annan fråga som fråga Maria tog upp också eh, när det gäller möten. Där måste Där Vi också gå tillsammans för att kunna påverka. Och Det är det vi hoppas att vi gör också när det gäller framtid. Att vi tillsammans hittar både utmaningar och områden som vi behöver komma till rätta med och som vi behöver utveckla och som vi behöver bli starkare och bättre på. Så det är ju tanken, då att även framåt så fortsätter vi jobba på det sättet. Tittar man på de globala trenderna och det som många av mina kollegor på nationellt håll har pratat om så handlar det mycket om att de gäster som kommer i morgon är väldigt intresserade av hållbara frågor. De är intresserade av miljön. De vill eh, och är beredda att betala för hållbara, unika upplevelser. Och Vi har ju faktiskt möjligheten vår främsta råvara, naturen, kulturen, det som vi har från kust till inland och fjäll och allt som vi har däremellan, det är ju någonting som vi ska vårda och utveckla. Så att det räcker inte bara idag utan också i morgon och helst faktiskt i övermorgon. Vi jobbar precis nu med en strategisk plan där vi tar fram riktlinjer för oss att jobba tillsammans på ett bra sätt. Och vi har mycket bra kontakter med våra som sagt, destinationer där vi tillsammans tar in inspel. Vad är viktigt ute i det här länet och i den här regionen? Vi tittar också på samarbeten över gränser. Swedish Lapland är jätteviktiga för oss. Eh, höga Kusten, vi har Finland, Österbotten, vi har över på norska sidan. Eh, Jämtland Härjedalen är viktiga partners för oss och övriga såklart, aktörer i Sverige. Så att titta på hur, hur skapar vi skapar de bästa förutsättningarna och hur tillsammans ska vi mobilisera för att besöksnäringen ska växa och fortsätta. Vi ser ju fantastiska möjligheter bara med att vi är så många samlade här idag som gör att vi faktiskt ser en, en stark tro och en vilja i att engagera sig och lyfta den här näringen. Den är komplex på många olika nivåer man sig. Det är allt ifrån logalt, lokalt, och regionalt och nationellt. Också ideella krafter är viktiga. Och här krävs det ett samarbete och en lust att faktiskt dela med sig och se var kommer min pusselbit in i det här. Att våga tänka lite mer gränslöst och att hitta möjligheter att inte tänka ja, Men så här har vi alltid gjort utan hur kan vi göra istället? Hur kan vi jobba smartare och hur kan vi jobba effektivare? Jag hoppas och tror att det här kommer vara bara egentligen startskottet för oss att bli ännu tajtare tillsammans jobba på ett mycket, mycket tydligare och mer strukturerat sätt än vad man har gjort tidigare. Och Jag hoppas också vid nästa år, för givetvis så kommer den här turistkonferensen tillbaka nästa år att vi då får presentera vad vi har gjort till det året och vilka planer vi har ytterligare framåt. Jag ser jättestora möjligheter för oss att jobba tillsammans med er och att vi kan vara det verktyg som också ger mervärde till det arbete som ni gör både som turistföretagare, och som politiker, som tjänstemän och andra aktörer som är viktiga för besöksnäringen. Så Stort tack för att ni har kommit hit idag och det här engagemanget. Och Många av oss stannar ju även till imorgon. Så att det blir jättehärligt. Och Vi har en fullspäckad eftermiddag som följer på det här, så att jag tror att jag stannar där.